äntligen är bilen här. Nya Ford Bronco. En klassiker. En amerikansk klassisk offroad bil som nu har släppt en ny tappning och hittat till Sverige. Det är väl få bilar jag har sett fram emot så mycket att testa som den här. Och det är just för att jag kör mycket upp i Norrland. Jag jagar, jag är ute mycket i naturen. Och det här har varit en väldigt omtalad bil länge i mina kretsar. Och stora frågan är ju hur den här bilen funkar i Sverige. Och hur den står sig mot konkurrenter som Land Rover Defender till exempel. Eller Jeep Wrangler. Det är inte en billig bil. Den här modellen, Badlands-versionen med 2,7 liters EcoBoost-motor i, börjar på 1,1 miljon kronor. Och samtidigt är den ju väldigt speciell. Det är en bil för dig som tänker köra off-road. Om du inte har sådana planer, då är det verkligen fel bil, tänker jag. För den, även om den går tryggt och fint på motorväg, faktiskt betydligt bättre än Jeep Wrangler till exempel, och så är den ju helt och hållet byggd för riktigt tuffa miljöer. Och här kommer ju problemet att offroad-körning är ju i princip inte tillåtet i Sverige. Du får egentligen inte köra ut på en gräsmatta med en bil. Det finns undantag om du använder den i skogsbruk eller jordbruk, men ärligt talat kanske en traktor är bättre. Men om du ändå har gott om pengar och vill få den där känslan, dra på dig cowboyhatten och ge dig ut på dåliga skogsvägar och liksom, även om du inte utnyttjar bilens kapacitet mer än till en bråkdel, så det är en väldigt cool bil och framförallt är den otroligt snygg. Den här modellen går ju att montera av då, tak och dörrar och göra den till en helt öppen bil. Nu när jag testar den är det mitten av november, så det har inte varit läge för det. Men baksidan av det här är ju, som i alla såna här bilar med löstagbart tak, isoleringen. Alltså köra den här bilen i över 80-90 på motorväg, det är inte roligt. Det är nästan så jag vill dra på mig hörselkåporna. För det är mycket vägljud och vindljud. Eller vindljud framförallt. Det hör ju också ihop med bilens form. Den är ju rätt fyrkantig. Men om jag börjar med själva drivlinan, så är det ju som sagt en 2,7 liters motor i. Samma som i Ford F-150 i minsta motormodellen. Det är en pigg motor. Det som är förvånande ändå är hur pass mycket soppa den drar. En sexcylindrig motor, och den, jag lyckas inte få den att dra under 1,2 liter per mil trots att jag kör i ekoläget. Det finns ett antal olika körlägen. Det skiljer inte jättemycket mellan normal, sport och eko faktiskt. Förutom i ekoläget får jag autostartstopp vid rörlysen då. Men 1,2 liter mil snålt, det är lite för mycket, tänker jag. När jag kör lite mer aktivt och inte så försiktig med högerfoten, men då är det lätt att den drar över 1,5 liter per mil. Då blir det dyrt. Annars så, förutom att den utvändigt är väldigt snygg, tycker jag. Jag tycker Ford har lyckats kombinera den här klassiska Ford Bronco-looken med, alltså lyckas modernisera den på ett bra sätt. Och invändigt känns bilen modern. Jag känner igen mycket från just F-150, framförallt Ford Sync och MMI:t, skärmen, klimatanläggningen. Och sen har den här också helt digitalt mätarkluster. Lite märkligt gjort ändå, för typsnitten och själva layouten gör att det är ganska svårläst. Till och med digitala hastighetsmätaren tycker jag är svår att se vad den visar. Så där har design gått före funktion. Annars är det väldigt mycket funktionfokus. Det är tydligt att det är rejäla reglage. Det är gummerat. Det är gjort för att du ska kunna ha handskar på det och sköta bilen. Kanske till och med spola av. Mycket invändigt, även om jag inte har vågat testa det. För vissa delar här känns ändå som att de är inte helt vattentäta. Men den är väldigt rejält byggd. Det finns såna här offroad-handtag lite varstans. De sitter dock inte helt hundra. Jag tycker det känns lite rangligt här och där. Så att, ja, jag vet inte hur välbyggd den är egentligen. Den första intrycket är ändå att det är en robust bil. Men det är några detaljer som drar ner känslan lite. En del plast som inte känns som det är riktigt högsta kvalitet. Du har ett antal olika GOAT modes. Nu minns jag inte vad förkortningen står för, men det är typ olika körlägen för att köra i terräng.
Den här modellen har både tvåhjulsdrift, den har fyrhjulsdrift, den har automatisk fyrhjulsdrift och den har lågväxel. Du kan låsa både främre och bakre diffspärren. Du har så här rock crawl mode så att man kan köra långsamt över hinder och bara ha foten på bromsen. Vilket är smidigt. Men den stora frågan är när du ska kunna utnyttja det här. Jag har testat på så dåliga vägar jag har hittat här omkring och det har ju ännu inte liksom varit läge att crawla över stenar på det sättet som bilen är gjord för att fixa. Men den har väldigt hög markfrigång och den kombinerar ändå en otroligt robust off-road konstruktion med ett modern kupé och väldigt bekvämt, bortsett då från just vindljudet som framförallt läcker in mycket i bilen. Annars har den ju adaptiv farthållare, lane assist, den har trådlös CarPlay, QI-laddare. Den har mycket moderna funktioner som jag gillar. Utan mitt problem är snarare prislappen, den höga soppaförbrukningen och just det här att då blir det väldigt dyrt att ha en bil som du faktiskt sällan kan nyttja fullt ut. Men en väldigt cool bil, en snygg bil och vill ha-känslan är ju absolut hög. Även om jag har riktigt svårt att motivera att lägga så mycket pengar på just en sån här bil. Alternativen är ju Jeep Wrangler, något billigare men inte lika bekväm tycker jag. Går du upp i pris till en Land Rover, då får du en helt annan kvalitetskänsla. Mer lyx, bättre isolering och sådär. Men jag tycker ändå att det är kul att Bronco finns som ett alternativ. Och jag hade önskat att det fanns mer möjligheter här i Sverige att köra overlanding-grejen. Alltså ge ut i naturen och koppla på ett tält eller kampa med bil helt enkelt. Det finns specialanpassat tält till den här bilen också att köpa som gör att du kan bygga ihop ett tält med bilen bakre delen. Sen har du också den här konstruktionen med ett fullstort extra hjul på bakluckan som är delbar också i luckan. Lite för- och nackdelar med det, men överlag är du ute efter just en sån här bil, en sån här terrängbil som ändå känns modern och bekväm att åka i, då är det klart att då är den här klockren. Jag är bara skeptisk till hur många som verkligen har det behovet i Sverige och är villiga att lägga ut de pengarna.